Den här söndagens andakt från Frälsningsarmén i Tranås. Idag är det fjärde advent och vi tänder fyra ljus i adventsljusstaken. Temat för idag är Herrens moder. Och jag tror att hon kan ha känt, när Jesus föddes, en undran. Vad ska det bli av det här? Och kanske lite oro. Och ju fler gånger jag har hört talas om den här berättelsen, julberättelsen, desto större respekt får jag för Maria. Denna tonårsflicka som fick utstå så mycket i livet som vi inte ens kan föreställa. Jag läser ifrån Lukas första kapitel och den 26:e versen. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nasaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa, var hälsad du högt benådade, Herren är med dig. Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne, var inte rädd Maria, du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron och han ska härska över Jakobs hus för evigt och hans välde ska aldrig ta slut. Maria sa till ängeln, hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man. Men ängeln svarade henne, helig ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades var ofruktsam är nu i sjätte månaden. För ingenting är omöjligt för Gud. Maria sa, jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Det här bibelordet ifrån Lukas, det har vi säkert hört många gånger, en del av oss i alla fall. Hur ängeln Gabriel kommer till Maria och berättar för henne att hon ska få bli mor till Guds son, till Jesus. Och ängeln fick ju säga som änglar alltid får säga i Bibeln. Var inte rädd. För det är väldigt skrämmande att få änglarbesök. I Bibeln i alla fall. Och kanske blev hon så uppslukad av hela den här upplevelsen. Att hennes svar kändes självklart i stunden. När hon sa, jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Det kan ju ha känts lite skumt efteråt, i alla fall när allting började ske och hon upptäckte att det här händer faktiskt på riktigt, det som Gud sa eller det som ängeln sa till henne. Som tur var så hade ju ängeln besökt även Josef så att han inte lämnade henne. Men vad skulle alla de andra i byn säga? Och hon var ju så ung. Hon visste kanske inte så mycket om graviditeter, mer än det hon hade hört skvallras om i husen, om foglossningar och morgonillamående och så här bland kvinnorna i byn. Men nu så fick hon ju komma då till Elisabet och under några månader och fick förbereda sig för födelsen. Och strax därefter så börjar ju äventyret. Höggravid på en åsna mot Betlehem. Thank you.
Söndagen talade vi om Jesus släkttavla i Matteus första kapitel. Och där kunde vi förstå att Jesu förfäder, många av dem, inte var Guds bästa barn. Och att där också fanns, där fanns både tjuvar och banditer och mördare och prostituerade. Och där fanns dessutom fyra kvinnor som ingen av dem var av judiskt här. Härkomst, utan de var från andra länder och från andra religioner. Och de fick ändå bli förmödrar, förfäder och förmödrar till Jesus. Och det visar ju på något sätt att Jesus frälsargärning faktiskt gäller alla människor i hela världen. För han, judarnas konung, Messias, han hade utom judiskt påbrå. Och tänk lite på vad det kan få, eller vad det kan få betyda för oss när det gäller våra attityder till människor i vår omgivning. Och så föddes Jesus då dramatiskt på ett jordgolv i ett stall. Den största ödmjukhet man kan tänka sig. All ära och härlighet som Jesus hade i himlen väljer självmant att klä av sig allt det här för att ta plats i en tonårsflickas livmoder. Växa till där och sen kämpa sig ut för att födas i ett stall. På ett jordgolv. Ja, längre ner än så kommer man väl ändå inte. I salmen som heter Innan gryningen så står det bland annat så här. Vi byggde katedraler mot himlen. Men du gick hela tiden längre ner. Och Maria sa, jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt. Och nu är det väl vår tur då. Det är vi som ska säga det idag, jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt. Men kan du vänta tills efter jul och nyårshelgen när allting är färdigt och jag inte har så mycket att göra? Så kan jag göra det då. Eller kanske inte. För salmen lyder också så här. Du är ett barn som ligger på ett jordgolv. Du fryser om vi inte griper in. Och Jesus sa, sannerligen vad ni har gjort för någon av dessa minsta som är mina bröder, det har ni gjort för mig. Så vår uppgift är väl också att föda Kristus. Maria är förebilden för oss att göra det. Från henne får vi mönstret. Låt Guds ord gro i dig, slå rot i dig, göra dig havande med sig själv. Bär det och vårda det. Och ge efter för den smärta som krävs för att föda fram det. Och sedan vårda det från spädbarn till vuxen ålder. Och sen släppte ut i världen. Så att det kan få sitt eget liv. Precis som för Maria. Hon fick vårda Jesus från spädbarn till vuxen ålder. Och sen så fick hon släppa. Så att han kunde gå vidare med sitt eget liv. Och det är det mönstret som vi har att följa. För julen är inte automatisk. Den kan inte tas för givet. Det börjar med Maria. Men var och en av oss ombeds göra vår del. För att göra tron och tilliten synlig i världen. Så Maria sa ju, jag är Herrens tjänarinna. Kan du säga det jag menade? Kanske vi kan låta den här julen bli ett avstamp. För att för första gången eller på nytt verkligen bli det som Gud har skapat just dig till att vara och göra. Så att ditt hjärta kanske ärligt kan kunna säga, jag är Herrens tjänare eller tjänarinna. Må det ske med mig
som du har sagt. Livets Gud, tillsammans med Maria väntar vi på barnet som ska födas. Vi prisar dig som låter stora ting ske. Hjälp oss att som Maria vila i tillit, i tro på dina löften och övervinna all rädsla. I Jesu namn. Amen. Och så får ni ta emot av Herrens välsignelse. Välsigna oss, Gud, med solens ljus ovan oss, med jordens kraft under oss, med vänners omsorg runt omkring oss, med din avbild djupt inom oss och med din framtid som väntar oss. Amen. Mm.